en film om Sam och Elias kräldjur. Nilkrokodil är en sorts krokodil som är väldigt farlig och stor. Nilkrokodil kan väga upp till 1 ton och kan bli som max 6,45 meter lång. Men nilkrokodil är inte stort utan saltvattenskrokodil. Detta är en tagagam. Tagagam. Tagagam är en sorts ödla som är taggig. Den brukar bli 20 cm lång och brukar leva i 20 år. Ungefär hela djuret är täckt av taggar, men den är inte alls farlig och lever på myror och växter. Detta är en anakonda. Anakonda är världens största orm. En anakonda brukar bli 10 meter lång och väga över 250 kilo. Anakonda är inte giftig, så när den tar sitt byte slingar den sig runt bytet och stryper det. Anakonda har fått levande ungar och när man är nyfödda kan de vara 75 cm långa och väga 250 gram. En fullvuxen anakonda kan vara så kraftfull att den kan strypa ihjäl en hel krokodil och äta krokodilen hel. Spinosaurus är en köttätare. Spinosaurus lever på Krita och den kan vara på land och i vatten. Spinosaurus är utom världens största dinosaurie. Vissa tror att den är 12-19 meter lång och kan väga upp till 9-21 ton. Och vissa tror att den kan bara väga 10-12 ton. Du sa nöde för 90 miljoner år sedan. Spinosaurus är en tvåbent dinosaurie. Munnen på dinosaurierna är likt en krokodils mun. Spinosaurus har många armar jämfört med T-rex som kycklingarna. Om ett Spinosaurus och en T-rex mör sin fight hade garanterat Spinosaurusen vunnit. Spinosaurusen lägger ägg och den föder alltså inte levande unga. För att Spinosaurusen ska kunna simma snabbare har den en stor fena på ryggen.